Jag ska bestämma sinus, cosinus och tangens för den här eh, triangeln. här. Så Jag börjar med sinus. Sinus för vinkeln V. Motstånd kathet katet genom hypotenusan. Så Det är 36 genom 60. Det här då är lika med 36. Det är jämnt delbart med 6. Och 60 är jämnt delbart med 6. Så det här blir sex tiondelar. Och här så har vi två jämna tal så de är jämnt delbara med, de är jämnt delbara med två. Så det här är alltså tre femtedelar. Så det här betyder alltså då att sinus v är lika med tre femtedelar. Eller om man vill skriva det här i decimalform så är det 0,6. Sedan gör jag samma med cosinus. Cosinus för vinkeln v. Samma som närliggande katet genom hypotenusan. Alltså 48 genom 60. Så där. Både 48 och 60. Här är ju jämna tal som är delbara med 2. Finns det någonting ytterligare de är delbara med? De är delbara med 6, Eftersom eh, 6 gånger 8 är 48 och 6 gånger 10 är 60. Så jag dividerar både täljare och nämnare med 6. Och Då får jag 8 där. Och 60 delat med 6 det är 10. Så där, båda är jämna så jag kan förkorta med 2. Så jag får 4 fyra femtedelar. Så där. Så det här betyder då att sinus för v är lika med 4 femtedelar. Vill man skriva det här i decimalform så skriver man 0,8 istället. Och Tangens för vinkeln V då, då är den motstående kateten 36 genom närliggande kateten 48. Och jag hade ju kommit fram till att båda de här var delbara med 6. Så 36 genom 6 det går 6 gånger, 48 genom 6 det går 8 gånger. Både 6 och 8 är jämna tal. Så jag kan dela med 2 i täljare och nämnare. Så får jag 3 fjärdedelar. Så det betyder alltså då att sinus v är lika med 3 fjärdedelar eller 0,75 om man svarar i decimalform.